Sverige rankas bland de sämsta länderna i Europa när det gäller att integrera högutbildade migranter på arbetsmarknaden. Det här visar en sammanställning av data från Eurostat som bland annat Lighthouse Reports och Financial Times ligger bakom. EU-kommissionen kallar fenomenet för brain waste. I Sverige är arbetslösheten mycket större bland högutbildade som flyttat från något av de här länderna än något av de här. Risken för att vara arbetslös är nämligen 3 gånger så stor om du kommit till Sverige från det som förenklat kan kallas globala syd än globala nord. Arbetsförmedlingen pekar på språkbrister och menar också att det handlar om att arbetsgivare ser utbildningar från vissa länder som mer kvalitativa än andra. Sveriges arbetsmarknads- och integrationsminister ser att arbetsgivarna har ett visst ansvar. Man bör vara orädd för att testa en person på ett arbete även om man kanske inte pratar perfekt svenska. Men så kan det finnas också diskriminering och därför tittar regeringen på arbetet mot att bekämpa, såklart rasism som det ytterst är.